Men ja, det hade ju varit en väldigt rolig grej som du säger. Man ser liksom att spelar man ett 5 av 10 spel i över 5 timmar så blir det automatiskt en 7a. Ja, precis, precis. Ja, det hade varit en rolig grej alltså. Vi får backa tiden till 2017. Får vi några pandemifria år där också. Välkomna, välkomna. Vi fortsätter här på Ninja Taro. Så hoppas jag att ljudvolymen och allting känns stabilt. Vi har fått Vindskrollen, om jag inte minns fel. Det här spelet påminner lite lätt om ett Zelda-spel och det påminner ännu mer om Roland's Curse-spelen. Ljudet är stabilt bra, Fletcher. Säg som det är, vi bara ser hur lång tid det tar på Instock och Swing sen säljer den datan till... Ja, precis. Ja, han fixade den snabbt igår. Han kom in på streamen så det kändes som att det var typ en halvtimme senare så hade han den där färdig och klar. Ska vi se, vi har två sådana där vattenspillar med sig. Ja, nej, men som sagt, äventyrsspel det här. Inga konstigheter egentligen. Vi ska hitta tre scrolls. Som folk har stulit. Den här grodan droppade HP upp igår. Eller vad säger jag? Potions. Jag ska se om man har det på sin lootlista. Men den verkar inte som det. Man kunde farma det. Ja, onsdag. Hur ser dagen ut för allihopa? Vad har ni gjort? Vad ska ni göra? Ja, faktiskt. Willow är en väldigt bra jämförelse eftersom Willow är så pass annorlunda från Zelda. Tjena Niklas. Välkommen. Nu ska vi se vad hon säger. Det var ju dottern till Kendo det här. Och Kendo kanske är död. Och vi behöver Kendo för att besegra Ogre om vi inte kan besegra. Så Kendos dotter här är typ varenda hint just nu. Oh, windscroll. I will get to work on it right away. If you see Goro again, tell him I do not hold grudge. Ja, Goro var han som tittade in genom fönstret och snodde alla scrollsen, helt enkelt. Ja, just det. Du spelar Picross 2, ja. Det såg jag att du gick online tidigare. Hockey och Project Gameboy ikväll. Fint, fint. I'm glad you're well. Rest here a while. Please take care of yourself. Okej. Det var konstigt. Jag trodde hon skulle ge oss någon sorts story. Men vi kan också gå tillbaka till den byn vi ska se. Jag trodde vi skulle få directions här nu. Tränar till boll till min nya innebandyklubba inför fredag. Ah, kul, kul. Okej, vi har ju nu fått tag i Water Spiders, heter det, som gör att vi kan gå på vatten där det är utmarkerat. De där, när vi var i en grotta så droppade de Water Spiders. Vi har inte sett dem droppa utanför grottor så att säga. Så jag hoppas vi kan farma dem någonstans. Sen sa ju hon att om vi ser Gore så ska... Men han är långt ner i en grotta så jag är inte så sugen på att gå till honom om jag ska vara ärlig. Jag ska bara kika vart det här är. Ja men precis, där. Alltså vi måste ju stöta på fiender snart som har Water Spiders. Worst case scenario så får vi ju gå tillbaka. Men skattkistor i spelet är otroligt viktiga. Ja, det där gör vårt svärd starkare. Och svärdet träffar som... Tänker som ett T. Att jag träffar också rutan snett uppe, framför och snett nedanför svärdet. Så det är väl att han sveper svärdet fastän att man inte ser att han gör det. Så man kan stå otroligt långt ifrån fienderna. 26 timmar in och 26 klar. Ja, men då så. Då är det på 100 timmars pace alltså. Det är ju bra. Ja, men vi går nog till den här byn först här borta. Då behöver vi skippa steg. Nej. Bra. Du.
Ja, just det. Jag ska lägga upp bild i Discorden sen. Men idag, idag var det en stor dag för brevlådan här hemma. Jag ska bara läsa kodtrasten. Spacka det sista imorgon klockan svintidigt, så rullar sista lasten som klappar med skriven lyxmiddag, baguette, potatissallad och rumstempererad läsk. Ja, Jesus, du får lycka till med dina nya äventyr, kodtrasten. Hoppas att du har tid att hänga i chatten lika mycket som du har gjort. Även om jag förstår att det kan bli tight i början. Nej, men ni som har hängt i Discorden, hängt i kanalen, hängt runt projekt Gameboy och projekt NES och allting, kanske minns att jag för mer eller mindre 2 år sedan köpte en NES-kontroller vid namn King av Skunky på Twitch, Twitter. Den var borta i postgång fram och tillbaka mellan USA och Sverige ett halvår, och den kom tillbaka till Skunky efter ett halvår. Då hade den varit i Jamaica och Frankrike och Italien och Luxemburg och New York och Texas och ja. Den var väldigt länge på Jamaica av någon verklig anledning. Då var Skunky för 1,5 år sedan mitt uppe i ett stort husflytt, och han hade absolut ingen möjlighet att kolla på den här kontrollen och göra någonting med det. Så tiden gick och tiden gick och tiden gick, och sen kom det ett meddelande från honom för några veckor sedan. Tja! Jag har tid att skicka den här kontrollen till dig nu, jag ska kolla över den, och så tänkte jag att du ska få en bonuskontroller för att du har fått väntat 2 år. Så det kom 2 stycken Skunky handcraftade NES-kontroller på posten idag. Med massa coola grejer hade han skickat med, som putsdukar och såna här nyckelband och fan var det med, klistermärken och visitkort och ja, det var nice. Så jag fick vänta 2 år, men jag fick 2 kontroller och jag behövde inte betala. Jag försökte betala extra frakt till han. Jag ville, alltså jag bara, jag betalar. Bara jag får kontrollen så betalar jag allt igen. Jag är alltså... Men han envisades med att han skulle stå för allting. Även om det inte är hans fel. En ny dosa per år. Ja, precis. Ja, den där NES-kontrollen. Jag kommer ihåg när han skrev till mig då för 1,5 år sedan. Att han bara... Du kan aldrig gissa vad som låg på min veranda här hemma idag efter jobbet. Men jag kunde gissa efter vad annars skulle det ligga på hans veranda. När han inte har skrivit till mig på några månader. Kul att spela ett spel, räknar procent en per timme och målet i 100 timmar. Och allt man gör i spelet är egentligen bara tidsfördriv för att spela sysselsatt. Men egentligen säger det väl ja. Ja, men precis. Målet är att spela i 100 timmar, ja. Something terrible has occurred. Go see Nobu at once. Det måste vara kungen. You need a permit to obtain a ladder. Men fiender droppar ju. When this time I will give you water spiders, which you will aim to walk on water. Okay. Men undrar om vi då kan gå här och hämta såna. Jaga 100 poäng i Desert Bus. Ja, precis. Är det 1 poäng per timme i Desert Bus? Är det premissen? Det här spelet påminner rätt mycket om James Bond till Gameboy också. Faktiskt. I can't entrust offering to stranger. Ja, 1 poäng per ut. Så ja. Undrar om jag hade haft koll på vad Desert Bus var om det inte var för AVGN, alltså. This is Gekko Castle. Ja, precis. Lord Nobu. Börjar inte fina dra på steg efter du fick din första steg, jag tolkar. Ja. Jo, precis så. Och vi fick ju en water spider av en snubbe. Och sen börjar... Fast det har bara droppats water spiders i det området där vi kunde använda dem. Men nu ska vi se vad de här har att säga. I was investigating Yama province and its infamous governor Shin Butt. Ooh, cutscene igen. De här är snygga alltså. Fan, det här är ju Spooktober material. An ogre has taken over as governor and built himself a castle.
This ogre wants to rule Japan. We must destroy it and the castle or else. Okay. The ogre's castle is truly a dreadful palace. Alltså, varför är den här snubben ett svävande huvud? If you're going to Iga, take the ladder I have in the storage. Okay. Ooh, how terrible, how terrible. I thought my hands were full with shin, but now Ogre Castle. I thought my hands were full with Ogre Castle. The Ogre Castle is truly... Okay. Hans kropp smälter in, gör den det? Ah, nu ser jag, nu ser jag. Han, hade det varit ett svart streck, typ en pixel under det svarta strecket, då hade man... Ja, jag ser nu. Om Hades hade varit i Japan, nej. Men jag kan inte direkt säga att jag förstod the directions. Bla bla bla, Ogre Castle. You can carry up to 15 items. Evil creatures haunt us. Enemies carry medicinal items. The enemy of Lord Nobu is the evil Lord Shin. You cannot use your weapons in... För vi vet ju att det finns en ogre där borta vi inte kan slåss mot. The ogre's castle through the dreadful place. Man sa ju, ta min stege där nere om du ska gå till Iga. Men vi har ju varit i Iga, eller? Eller om det var det? Nej, eller behöver vi... Nej, jo. Behöver vi Water Spiders för att gå till Iga? Är det därför vi inte har kommit dit än? You already have a ladder, don't you? Don't be greedy, son. Okej, så... Om vi inte har några stegar så är nog det här våran... Så att det inte är soft. Låser spelet, antar jag. Ja, precis. When the time comes, I will give you water spiders. Some determine goes in north. Men jag tyckte de sa att vi skulle gå till Iga. Och Iga är ju här nere. Jag är inte säkert vi har varit där då. För här behöver vi ju stegen. Så hade vi haft helt slut på stegar så hade vi inte kunnat få tag i någon steg. Och då hade vi softlåsspelet och allting. Bla bla bla. Just det. Var det inte till och med en hemlig gång här? Jo. Så går man fel där så behöver man inte gå tillbaka. Nej. Just det, sådana här behöver vi offerings för. Det har vi inte fått än i spelet. Nej, inga kartor finns det. Världen är ganska liten. Så jag har större delen av den i huvudet skulle jag vilja påstå. Plus att det finns vägstolpar. Och jag är helt säker på att Iga var här nere. Men det var någonting... Det måste ha varit Water Spider som satte stopp för det. Precis, South Iga. Det är ingen stor värld om jag har hela huvudet, nej. Nej, men världen är mindre än vad man tror. Det är ingen snack om saken. Ja, precis. Kolla, där... Det där är ju dock bara en skattkista, så nu bränner vi vår sista Water Spider vi har för stunden. Fick vi starkare kaststjärnor. Truth Bomb Drop. Så om vi nu behöver en Water Spider... Fast man vill ju ha alla skattkistor ändå för att...
Om vi inte plockar alla skattkistor kanske vi är alldeles för svaga för att besegra boss X eller boss Y. Jag får utforska här lite så jag inte missar någonting. Vi har ju fått en minimal ledtråd att vi ska snacka med han Goku, bad guyen, han som snodde scrollsen. Men det känns väldigt konstigt att vi ska gå tillbaka till det området vi precis var för att prata med en NPC. Så jag tror inte. Alltså det är ju en lead ifall vi går helt. Ön är inte egentligen så, men dra på. Ja, just, jag har aldrig klart av det här spelet faktiskt. Undrar om vi är tillräckligt stark för att döda den här. Men vi har ju varit här alltså. Vi har aldrig lyckats döda den här elden för den har för mycket HP. Men bara för att vi hör de här träffarna så är det inte säkert att vi gör skada på den. Ja men tjena. Hoj! Känner grus. Nu fortsätter vi med Ninja Taro som det så fint valde. Nej, jag tror inte vi kan döda den här tjommen. Sluta. Nej men precis, där har vi varit. Vi har ju gått över där, ser vi. Ja, och här behöver vi Water Spiders. Vart vill de att vi ska gå? Ja, oh, det finns ingen password i den. Det minns jag nästan. Ah, okej, de här drar på Water Spiders. Irriterande. Jag gillar som i Zelda när ett item ligger så där i trädet så kan man ta det genom att slå det med svärdet. Men det får man inte lov att göra här. Ja, jäklar. Snabbt jobbat. Jag kör en death warp här för att slippa gå tillbaka. Nu har vi inga water spiders. Kommer han ge oss water spiders? I will give you water spider. Ja, precis. Så de här är till för att vi inte ska softlåsa oss. Evil creatures haunt us these days. Vad vill de vi ska... Ja, hon tog ju windscrollen. Ska vi tillbaka till henne då? You go through Yama and reach Kai province where Lord Shin lives. A creature able to withstand weapon guards the way. Vi har ju dött på den ogen hela tiden, så jag tror ju absolut att det är någonting med de här scrollsen. Vi kan gå tillbaka till tjejen. Vi kan... Fast vi kom nog aldrig hela vägen till Iga. Eftersom vi behövde waterspa... Nej, vi går ner dit igen. För nu när vi har en Water Spider kanske vi kan gå... då kan vi gå ett steg längre eftersom att jag brände en på vägen dit så att säga. Så det kan nog bli bra det här. För de finerna droppar ju där så länge vi... Ja, precis. De vill att vi ska... Jag fattar dock inte varför vi fick en stege, men skitsamma. Fast det är samma med stegen, den kanske bara är för att ha någon anti-softlock-tjupräs.
Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Det är ju torsdag imorgon. Och så när man vaknar i morgongrus tänker man så här. Fan vad gött i fredag imorgon. Så det är lilla fint. Dagen gick fort idag också. Hade mycket att göra på jobbet. Så det var inga fel. Kom hem. Tog en liten powernap, vet du, och allt sånt där. Som hör till. Hoppas det är så bra till själv. Men. Nej, det var där. Ja, skit. Ja, de har rusat iväg. Man känner att man fyllt kvoten är bra. Gött. Har du planerat resten av kvällen då? Jag tänkte ju sitta här och spela lite Ninja Taro. Det är väl ingen skräll direkt. Burkman skriver. Man har lärt sig en del tekniker på att lära sig att lägga området på minnen genom jobbet. Man kör trots allt i mörka, just det. Och alltså likadant, som inte små grejer, man har utsikt som man vet vad man är. Funkar ett spel också. Och det som hjälper mig att ta igenom Jurassic Park, då särskilt byggnaden är rediga labyrinter, just det. Nice att kunna implementera jobbet så där i problemlösning i tv-spel. Men det tror jag också, för det sånt letar jag ju mycket efter, Burkman. För det känns som en vanlig grej. Någon kommer in i streamen och bara, så hur fan har du tålamod för det här? Hur kan du göra sådär? Men det är lite det du säger. Man sitter och letar efter både visuella och vad heter det? Audible cues för att på något sätt lösa problemet. En boss som är för svår eller en väg som är jobbig att gå eller någonting. Så försöker man bara hitta någonting och där, ja, nu kan vi farma. Så det blir lite samma sak som du nämner där. Så de här verkar ha Water Spiders på sin loot. Okej. Okay. Ja, men tjena Siba Erik, välkommen. Ska riva bland massa kartonger och leta ägarpapper på bilen som min kusin köpte. Och sånt där är alltid spännande när man bara, vad fan? Det var som jag skulle ta med truckkortet till jobbet så man kunde scanna in det. Och bara, ja just det, truckkortet, ja. Det har jag inte sett på. Alltså det är så här, jag vet att jag såg den när vi flyttade hit för 2 år sedan. Och jag hoppas att jag la det i den där viktiga lådan där man lägger viktiga grejer. Annars har jag inte en susning om vart det är. Vad tyckte jag? Jag vill ju jättegärna farma upp lite Water Spiders här. De är lite hård valuta. Det är skitjobbigt att de här spånar i träden som vi inte kan döda dem. Direkt så att säga. Testa en ny läsk idag. Smällkaramell. Fanns även skumtomte och polka. Vad var det för märke? Karamellläsk brukar ju smaka gott. Skumtomteläsk har jag nog bara provat någon nocco-grej. Polka låter ju, alltså mintläsk. Skumtomten är skum. Du är en skumtomte i hela husläsk. Va? Har jag varit där nere och tagit den där kistan redan? När gjorde jag det? Spiritofsweden.com. Jaha. Den ena är till och med alkoholdryck. Polkegris, skumtomte, tutti frutti. Jag tycker polkegrisen låter intressant, ass. Det gick inte ens om groggvirke.
Burkman, våran skumma tomt. Ja, den där skattkistan förstår jag inte alls hur den är öppen. Och så måste vi ha kommit härifrån någon gång, eller? Nej. We were all once jo, här har vi varit. Va? Vart är vi nu? Nej, nu har vi... Ja, precis. Ja, men nu är vi på väg till... Ja, skitsamma. Vi springer och pratar med den går då. Det är bara Death Warpa tillbaka. Vi får behålla alla items och allting. Ja men precis, det var här vi avslutade igår. Ja men då kan vi lika gärna. Vi kommer sätta på den här Goro jättesnart. Men då har jag inte en clue om vart vi ska. Ja, vi kan prata med tjejen. Och gå till byn där hon står bredvid ifall de har någon... Jag tror inte de kommer ha det alltså. Tjena Linus. Smällkaramellen var lite meh. Tutti frutti. Konstigt att det var tutti frutti smak på den. Det borde vara ett karamellsmak. Say hello to her om jag tar till visit her soon. Ja, nej. Bra, då vet vi att vi inte ska prata med han. Men då kör vi en Death Warp tillbaka. Something terrible. Go see Nobu. Ja, vi går och snackar med tjejen. På den byn. Om det inte ger oss något så går vi till Logan. Vi kan också gå till vår mästare. Om vi går till vår mästare kommer vi förmodligen plocka upp någon skattkista på vägen också. Hur går det här då? Råkar visst bli en gubblur efter att jag kan hem från jobbet? Ja, jag tog en gubblur idag också. Det var välbehövligt. Uppenbarligen. Nej, men det går bra. Det här spelet är, det är riktigt roligt. Just nu sitter jag lite fast i vart de vill att jag ska gå. Men det är ju helt enkelt jag som inte har förstått vad de vill, antar jag. Men det här är ett väldigt lagom spel. Jag tror jag gillar, eftersom att det är samma team som gjorde, eller samma företag som gjorde Roland's Curse och spelen är väldigt snarlika, så blir det att man jämför dem. Och jag tycker det här är bättre än Roland's Curse. Om vi bara hade kunnat fått gå lite snabbare. Hitta en groda och hoppa på eller någonting. Ja, precis, här är tjejen. I'm glad, rest here a while, please take care. Nej, precis. För hon tog ju windscrollen. Jag trodde hon skulle... Alltså göra något med den så att det typ säger, hej kolla, nu kan du kasta vindmagi eller någonting. Jag tror inte de här kommer säga någonting heller. Det är save-tjejen, så hon vill inte snacka med, för då får vi inte death warpa. Bla bla bla. This herb is protection. Vänta. This herb is appreciation, inte protection. Thank you. Thank you. Here is more power. Gick vi från 11 till 12 i attack nu, eller vad hände? Ja, jag tror det. Nej, skitsamma. Och vad gjorde vi? Jo, just det. Vi gick till syd och fick tag i någon frukt där. Ja, gött. För när man får powerburk, då får man det på alla vapen.
Får man ett svärd så stärker man svärdet. Får man en kaststjärna så stärker man kaststjärnan. Och får man, ett, får man power så blir man starkare på alla vapen. Så det var rätt nice ändå. Ja, vi Death Warpar. Vi sticker till Ogren. Kan vi inte göra någonting där så kommer vi backtracka till våran mästare. Och sen har jag slut på idéer. Vi kan prata med alla här också. The Ninja Sword is very powerful. The Ninja Sword causes much damage. The Dagger flies fast. Ninja Stars are standard flying knives. Där är det stopp. Jag tyckte inte vi fick ut någon, de säger liksom snacka med Nobu, men jag tyckte inte vi fick någon info där. Det enda vi fick reda på var att vi typ fick jobba och plocka upp stegar. Vilket innebär att får vi slut på stegar kan vi alltid gå och hämta en. Widdish and Castles, Daniel and Lord, Evil Lord Shin. Enemies carry hidden items. De här snackar vi en runda med förut, va? Zippa-duppa-duppa. Ja, det gjorde vi. Duppa-duppa-duppa. Zippa-duppa-duppa. I thought my hands were full of machine, but now Ogre Castle. How terrible, how terrible. Men säg vart Ogre Castle är. Men det är ju frågan då ifall den ogren vi inte kunde besegra, om han nu har byggt ett slott. Ja, men kom! Kom! Kom då! Hallå! Hej! Kom och lägg dig här i stolen. Ja, hoppa på då. Nej, det är roligare när jag lyfter upp dig, eller hur? Slipper du göra det själv. Zup, sådär. Varsågod. Varsågod, ers höghet. Ja, ungefär så. Don't look into the Death Star. Det där freden blicken på omslaget där. Burkman, precis när han emoten använder. Beware of Ogre. Vi är dock mycket, mycket starkare här nu. 11, 9. Come out here, soul. Kallar du mig för Jabba the Hutt precis, Grusove? Vad är det som händer nu? Trevligt. You're a great human being. Precis där kan man använda en Water Spider, men vi har inga offerings, så det gör oss ingenting. De här fienderna här tog oss typ 12 slag att besegra förut. Pokémon-tränande är Torebrand och A-Storpe. Ja, men välkommen. Välkommen Pokémon-tränare. Grus. Unmutar, och det första man ser i streamen och säger varsågod ers höger, och spelet hoppar igång. Snyggt. Beware. Okej. De har ju snackat om att det ska finnas en genväg här.
kan nog tro att jag inte tryckte på A-knappen i alla hörn här. Ja, är det såna events nu eller, Rickard? Bostongurkans. Nice. Nej, precis. Vi träffar inte han. Så här kommer vi ju dö, för vi kommer aldrig kunna ta han. Och vad händer om vi förvandlar oss till en sån här? Blup! Haha! Nej. Jag vet inte vad det ska gå i spelet just nu. De säger liksom till oss att det ska finnas ett Ogre Castle. För vi fick vindskrollen. Vi behöver 3 scrolls. Men det hände liksom ingenting efter vi lämnade vindskrollen, så tog Kendos dotter den från oss och typ säger tack så mycket. Och sen har vi fått reda på att det finns ett Ogre Castle. Men jag har vi ska testa att gå till mästaren också. Nu kommer det en tidig kväll. Riktigt trött. Du. Det är lik någon boss i ett spel. Ja, kan det vara någonting? Ja, jag vet inte. Ja, nej. Vi tar och knallar till vår gamla mästare. Vi har ju behövt gjort det en gång i spelet innan. Ja, just det. Han påminner om Ganon. Lite faktiskt, när du säger det. En standard Uni, en helt vanlig demon, typ. Brukar vara röda, med små horn, ser ut som brutes. Standard. Ja, den har vi använt redan, tack Tank Empress. Den skattkistan har vi öppnat. Där ser du. Men, well spotted. Jag vet att vi har åtminstone en vattenskattkista att hämta. Precis, vi backtrackade 2 kister här. Medan vi skulle prata med mästaren. Jag vet inte, Rickard, men alltså om man bara googlar typ så här Demon Uni. Ja, skriver du bara Demon Uni så får du upp massa bildträffar. Men det är nog en sån du tänker på, Rickard. Chup. Åh, kan vi inte gå syd här, eller? Dibidibidu. Det här var första byn. Just kissed the open gate. Gamla nyheter. Thank you very much, sir. Earth scroll? I have it. I will give it to you.
if you destroy the evil creature in the East Cave. Okej. Okay. Ja, just det. Ja, just det, Rickard. Rickard Empress och... Close enough. Ja, men då hade vi i alla fall... Vi är på väg. Kanske. Det finns nog. Det är nog lugnt, Rickard. Det finns nog. Var det så att vi aldrig fick... För vi har ju varit i den här grottan. Men då hade det nog inte spånat någon boss där då. Det här, vet du. Power up. Nice. Ja, för det var... De här kaktusarna är inte starka. Men de andra finerna är starka. Woohoo! Tjenare, werewolf. Var det någon som låg och halvsov så är ni vakna nu, vet ni. Tack så jättemycket, werewolf. Hur står det till? Vad har du fått igång något nytt spel nu efter... vad heter det? Ja, du spelade ju det där rottspelet igår. Kommer inte på vad det heter, varför det är A Plague's Tale eller någonting sånt där. Jag tänker tänka på ljudfinnsbön. Nu är det så. Ja, det, alltså... Ja, jag tror jag vet vilken du menar. Men här besegrar vi ju en boss. Ja, det fortsätter. Här har vi inte varit. Ja. Ja, Madison. Spännande. Fan, jag måste... Det ska jag... För det, jag glömde prata med dig om Emily igår. Hade du köpt det till PS5? PS4? PS5? Madison? Där har vi det. Paus. Nej, tyst. Nej, vi har inte uppe den. Var för mycket. Så, det är därför. Så. All right. Progress, boys. Ja, det är lite så. Finns det till PS5 så köper man det till PS5. Känns det som. Okej. Det där hålet kan vi förmodligen hoppa ner i. Lik Final Fantasy Legend 3. Men innan vi hoppar ner i det hålet så kan vi kolla ifall vi hittar något annat här. Okej, så den där kanske... Ja. Håller med. Jävlar. Här är det la hög stormhuschans, eller vad tror vi? I'm not a pervert. I'm a super pervert. Oj, det var billigt. Det var ju som på Retro Gathering nu när jag såg fysiskt Deliver Us the Moon för 200 spänn till PS5. Jag bara tänkte, fan, ska jag köpa det? Eller jag vet inte om jag ska spela det, men... Men så ångrar jag mig. Men det var nostalgibutiken som sålde det, så jag kommer nog plocka upp mig ett på RSF. Ja, men det var som vi sa igår, Werewolf. Icke långa spel, det är gött alltså. Det gör ingenting alls. Det är som vi sa också här om dagen. Jag är jättesugen på Tactics Ogre till PlayStation 5-remaken där. Men jag är inte så sugen på att det är så långt.
Och jag vill inte ha något annat spel igång när God of War kommer. Så det får nog bli att jag inte köper Tactics Ogre på release. För jag kommer inte hinna spela klart ändå. Vänta, hade den där fienden... God of War, 9:e va? Arr, här kommer Osmackan. Osmackan har pirattema idag tror jag. Arr. Alltså varför får vi level ups till det första svärdet? Jag ser ingen anledning till varför vi skulle vilja använda det här svärdet. Ragnarök ska vara ganska långt också. 40 timmar story. Ja, de har väl mycket att berätta. Ragnarök har ju däremot inte bråttom med, eftersom att jag har sett fram emot det. Så den gör ju ingenting ifall den tar lite tid att spela. Där har vi förmodligen en boss. Okej, spännande. De här svärden gör jättemycket skada. Hopp, hopp, hopp. Ja, fan, ska vi slippa behöva springa runt halva spelet så tar vi och läker oss där. Boom, shakalak, in the ostmack. Är det boss här nu, eller? Ja, det kommer det vara. There's an enemy near. Okej, fram med healing. Kommer han spåna någon demon tjofräs här nu, eller? Hoa! Nästan att vi dog där. Ja, okej. Det kommer vara en liten gauntlet här. Eftersom det inte kommer någon musik eller någonting. Dålig svärd power up. Ja. Nej, det var ju Stockman. Dirkster Speckman. Va? Okej. Okay. Så då får vi... Jag ska bara springa till vår mästare. Åh jävlar, det har gått med pannkaka, Rickard. Hoppas du njöt av den, alltså. Och våfflor. Ja, jag såg... Jag noterade här om dagen att jag och Emily hade våffelmix som låg i skafferiet. Ja, det där är Guelmins standardkommentar. Jag äter pannkaka. Så han kommer lägen imorgon och berätta för oss. Vänta, vad stod det? Aha, just det, han. Long time, how are you? Man scroll? The one Kondo gave. Well, which one could it be? I have so many, you know. Show me your scroll so I can find... Vad är det här för pervers? Det där är ju... Super pervert. Varför ber han mig att jag ska visa han min man-scroll före han ska visa sig sin man-scroll? Ah, det är Rickards masker här som är igång igen, alltså.
Sen måste jag... Ja, men gör så, Rickard. Du kommer ju att sprida lite glädje där med både pannkakor och konstiga masker. Det här är skitbra när vi stöter på lite sån här enklare fiender. Och så får man massa goda grejer. Då ska vi se här. Då bör han vara nöjd och vi kommer få The Earth Scroll. Oh, you defeated the creature. Here's the scroll. Good luck. Okej. Dags att visa våran manrulle för Mr. Mäster. Återigen, jag fattar inte varför hon tog vindrullen från oss, men... Åh. Nu kommer jag tänka på kebabrulle bara för det. Pixels fina kebabrulle Triforce. Show me your man scroll. Jag ska kolla på den sen. Men det var ju det han sa. Long time no see, how are you? Man scroll. Det måste ju vara någon extremist där. Se vad han har att säga nu då. Oh, here's the one I gave from Kondo. Now it's yours. Take good care of yourself. Så återigen, hade Kendos dotter inte tagit The Windscroll så hade vi haft alla tre nu. Men då ska vi antingen snacka med kungen eller med dottern. Dottern. Och kejsare blir han. Men... Tja, Julia. Tekniskt sett borde vi kunna death warpa. Det är dock inte jättelångt att gå. Och ja, precis, vi får potions och grejer på vägen. Så vi kan lika gärna döda fiender och samla på oss lite skräp. Har ni testat att äta pannbiff i pannkaka? Kan ju vara helt... Ja, men det blir som en... Du tänker som en... Ja, det blir som en sorts tortilla. Eller burrito eller någonting. Techbox, tack så jättemycket för prenumerationen. Såg du att jag skrev till dig på Discord igår? Men jag kan sammanfatta för dig att vi kikar på den här alerten som sagt. Det var en grej jag ville påpeka om dem bara. Som jag skrev där. Alltså det här spelet faller ju i den kategorin. Att man verkligen skulle älska som barn det här. För att egentligen är det inte jättesvårt. Alltså visst, vi har dött otroligt många gånger. Men man spelar ju spel på ett helt annat sätt när man var yngre också. Och dessutom, så fort vi sitter fast, har vi bara gått ett varv och snackat med alla NPC:er, så har vi fått nya directions. Så jag tror alltså det här känns ju som ett Mystic Quest Light. Mystic Quest är ju liksom bättre på alla sätt. Men Mystic Quest är också mer avancerat, komplicerat. För en yngling att spela.
Plus att man spelar en liten ninja. Jag tror... Det här känns som ett spel som hade kunnat legat på så här, piratkassetter. Ska vi se, nu är vi här. Vi snackar med kejsaren först då. Och får vi ingenting ut av dem så sticker vi till Kendos dotter. Ogre Castle, True Dreadful Place. Det som är här med 400 km Ogre Castle. Ooh, how terrible, how terrible. Så ingen av de här reagerar på att vi har scrollsen. Så det måste vara dottern vi ska snacka med. You already have a ladder, don't be greedy. I cannot, nej precis. Something terrible goes in Nobu, han har inte sängt annat, you need to put permit. Och han där, ja precis. Då går vi west. Westeros. Ba-ba-da-ba-da. Shabba-dabba-doo. Besegrar precis räkningsbossen. Spånar varje månad. Med ads och allting. Men... det är bara att ta sig kragen och besegra den. Moms? Hej, hur får vi tag i den skattkistan? Kan vi komma från vänster där på något sätt? Här trodde man att man var smart. Kan jag trycka på A-knappen också för någon väg snabbt kanske. Än så länge kan jag bara tanka den. Ja, det är sant. Läst och svarat. Ja, men det är... Ja, men det låter bra, Techbox. Det låter bra, det låter bra. Det låter bra. Okej, så den här skattkistan fattar jag inte alls hur man tar. Ja, det skulle kunna vara att det är någonting med den här snubben. Att man har, vi har inte fått offerings i spelet än. Den NPC:n som ger oss offerings vill inte ge oss den, för vi är inte trusted. För i historien, den här Ninja Taro var väl någon up-and-coming hjälte. Vi var någon trainee, vi var inte erkända i landet. Men våran mästare verkar vara någon hejare. Okej. Okay. Hej, snyggt! GG Techbox. Hur många timmar landade du på? Vilken level? Earth Scroll and Man Scroll. Okej. Okay. Vi skulle ha... Sa de inte att vi skulle ha Water, Wind och Earth? Och helt plötsligt är det Man Scroll. I gladly accept this. I now have all of my father's scrolls. If I start working now, I will surely unlock the secrets hidden in them. Please see me later. Please see me later. Nu är det senare, va? I have discovered the secret of the Wind Scroll. There is a well... in Gecko Castle, which lead to a cavern.
Där får vi anteckna, annars kommer vi glömma bort det. Level 212 och 219 timmar. Fan, det är valuta för pengarna, Techbox. Hur står sig Elden Ring mot andra From Software-spel, tycker du då? Du som ändå började spela dem senaste året, typ. Känns god, dragan. Well in Gecko Castle. Det är lika med Cavern. Check all the wells in Gecko Castle. Get well in Gecko Castle. Och Gecko Castle, det var vi nyss. Så där kan vi deathwarpa. DS3 bäst. Ja. Av riddarspelen så är Dark Souls 3 det bästa, helt klart. Men jag håller fortfarande Sekiro som From Softwares absolut bästa. Men då, ja, jag måste spela om Dark Souls 3. Det tror jag sa senast igår också. Jag har inte kört DLC:t till Dark Souls 3. Tjena! Vad är det jag tittar på här då? Här kör vi Ninja Taro, vet du, skoteraggaren. Vi har spelat andra spel från det här företaget Sammy som heter Roland's Curse. Och de går väl att jämföra som en Zelda-variant. Inte en Zelda-klon, men ska man snabbt jämföra det så är det Zelda. Min ninja-tema. Hi Alexa, welcome. How are you? Oh, alright, so now we're in the well. Doing well? We're in a well and Alexa is doing well. Well. So, something is going on below the castle here. I don't know what it could be. We want to pick up every treasure chest we see. Oh my god, no. It's kind of strange that we get more HP, but we never get more armor. So enemies hurts us a shit ton. And enemies like these respawns pretty quickly. Kan vara lite kul att veta något om spelet när man inte varit med från början. Ja, nej, men äventyrsspel, Zelda-ish. Ganska mysigt bara. Well, we're in a well, doing well with Robert Wells. Kommer att spela DS3 igen? Ja. Hade du kört DLC-en förresten där? Nu ska vi se, vi missar massa grejer i början av brunnen, och det blir jag lite stressad över. Okej, så vi kan använda en där. Det här blir samma. Nej! Så länge vi inte dör så kommer alla water spiders vi lägger ut. Ja, precis. Aha, okej. Okay. Så där har vi... Har vi någon... Aj, vad fan, vi lägger ut den där. Jag tror att vi inte behöver lägga en där. Budget Cloister, ja. Okej. Okay. Så den här jäveln har ju... Budget Cloister har dem på sin lootlista. Så jag brände några där, helt klart. Okej, den där ska vi absolut använda på. Kört DLC till Bloodborne, DS2 och DS3. Ja, precis. Jag har inte kört någon av DLC-erna där. Jag vet att jag hörde väldigt gott om Dark Souls 2 DLC-en också. Och Bloodborne DLC-en var grym också.
riktigt bra. Där mötte jag den svåraste bossen i spelet. Det var han... vad var han? Varulv, va? Som satt på tronen. Av någon anledning tog jag Koss på första försöket. Alla säger att Koss är värst i spelet. Så jag vet inte. Jag kan inte relatera till den svårighetsgraden. Ja, just det. DLC till Dark Souls 1, den körde jag i alla fall. Men han, det var ju någon boss man skulle använda ett item på för att typ försvaga honom och grejer. Nej! De gör så mycket skada. Jag tänkte vi kunde gå in här. Ja, där var den inte. Skattkist, nej, va? Daggers? Ja, varför inte? Why not? Det har funnits en del hemliga väggar i spelet, men... Det var länge sedan nu. Jag blev så misstänksam när det var ett hemligt område här. Det som börjar. Ja, för det var ju... Den var så konstig för att det... Du skulle ju... Döda någon fiende som stod med och tittade in i bokhylla. Och så fick du några jävla grejer. Du skulle framkalla en NPC. Och det var skitjobbigt. Ja, men exakt. Hej, slusk! Thank you so much for that gifted sub to Alexa. Alexa can't be here without getting a gift sub. But being a Game Boy supporter, I understand it. Tankies. Ja, det är sådana teleporterande eldar som typ inte går att döda. Tänker bara på Aladdin när jag ser de där svärden. Speciellt idioter. Alla har svärd. När du ser de där flygande svärden. Ja. Och jag satt precis och tänkte på ringaren i Notre Dame. Med eldar som brinner. Heter låten My Emily. Vad heter den låten? Eldar som brinner från Notre Dame. Det brinner, så heter den. Som eldar. Prepare to die edition, ja. Jo, men det är precis, du åker tillbaka i tiden. Du besegrar någon drake och någon mörk demon. Och så, ja, men du är där du slåss mot kungens son som inte erkänns vara hans son, bla bla bla. Svenska versionen av Hellfire. Det brinner. Eller eldar. Eller vad heter den, sa vi? Som eldar. Ja, vi har två. Jag kan tycka att det är lite menlöst att det är typ så här.
ja, men här skulle du använda Water Spiders för att ta dig framåt. Så därför droppar alla fiender Water Spiders. Varför kan vi inte bara få en evig Water Spider? Och sen också, varför måste vi besegra fiender för att få nya stegar? Varför bär de runt på stegar som vi snor? Varför kan vi inte bara bära vår egen stege? Men det är ett spel från tidigt 90-tal. Ingen lurkar utan sub. Den som först skriver sub får en sub av Slusk. Slusk ska besegra giftbossen. Woop woop. Alltså den här hade ju, den här hade ju. Men ni har ju redan subs. Det blir svårt att få gift subs när den redan är. Han har den här lilla link-ikonen, vet ni. Tjena, Krese. Hej, syns vi på lördag, eller Krese? Och heter Harriet för den delen också, vet du. Ja, precis. Tack så jättemycket, Slut. För giftsabben till Krese. Och tack Krese som kikade fram ur lurken. Det är en liten giftsab där. Men ja, item grinden är ju bara... Om vi hade tagit bort all item grind och bara typ så här, ja men... Det hade varit permanenta items istället när du låser upp den första gången. Då hade så här, spelet förkortats med en timme typ. Planen åker ner på lördag. Trevligt. Han var länge sedan vi sågs. Ja, det måste ju varit RSM senast. Ah, det var giftsub regn här för ganska exakt en månad sedan. Okej. Okay. Så det är collateral damage från det då alltså. Ja, men det tycker jag, Helico Pedro. Det är bara slänga fram tassen. Säga tja, Helico Pedro här. För det är många som hälsar men glömmer presentera sig. Då blir det den här, åh hej, jag skulle säga hej. Ja, och vem är du? Ja, just det. Ska vi skoja? Ja, vi har haft turen och gått på några mässor, så vi har ju fått tjötat av oss lite. Okej, vad hände i det här rummet? Eller har det hänt något i de föregående rummen? Gissa vem? Det kommer fram en person på mig under hela dagen och säger gissa vem. Jag hoppas att jag... Eller så kommer alla göra det nu. Krese kommer fram, gissa vem. Sluss kommer fram, gissa vem. Oh, fan. Varför kommer det ett frågetecken där för? Har det hänt något bakom oss nu? I beat Tishan. På baksidan står det but then the Baron. Ja, det var så länge sedan man såg alla att man kommer inte känna igen hälften ändå. Susan likes cake, får en sub av Slus. Tack så jättemycket, Slusk. Tack så jättemycket, Susanne. Som hänger här. Jämt och hela tiden. Ja, det bär han är bra. Varför har... Okej. Okay. Nu förstår jag inte vad som har hänt. Slusk är för snäll, ja. Minst sagt. Ah,
Ja, vänta nu. Det här räknas... Jag får inte använda mina vapen här. Så det här räknas... som en by. För många spiders ute samtidigt. Nej, jag tror det är frågetecknet som har rensat dem. Men det enda jag kan tänka mig är att det har hänt någonting långt tillbaka i grottan nu då. Jag går fram och trycker på A-knappen på typ allt jag ser här nu. Ja, det låter som en bra plan, grus. Lycka till i BF. Frågetecken. Och vi får ju inte använda items i sån här... Ja, det här räknas som en by. Av någon märklig anledning. Ja, det här är ju att backtracka. You're hearing a rumbling sound in the north. Ja, exakt. Jag tänkte också att det borde... Ah, jag kommer fan inte ihåg hur vi gick här, alltså. För här var ju eldarna när vi snackade om det brinner. Men undrar om den gången till vänster fanns där. Ja, vi åker ner på tidigt på lördag morgon. Heter Harriet. Jag, Emily, Nicke och Dave. Jag tror att den här är ny. Det kan vara önsketänkande. Ja, det är nog önsketänkande. Ja. Men då testar vi att gå norr där. Vi använder healing. Ja, men precis. Här minns jag att vi gick. Men då kan... Oktobermarknaden. Oj, jävlar, det var högt. Tipex, tjena. Smacka på! Tack för biten, tack för biten. Ja, men här har vi inte varit värre än skattkista. Så förhoppningsvis är det här en ny väg. Power up! Oj, jävlar. Ja, vi får hila. Ja, som sagt. Ja, men snälla. Nej, vi använder en full healing. Irriterande. De är så unpredictable. Eller är de det? Är det bara jag som klantig? Ja, jag har faktiskt fixat en lifetime sub till Nightbot. Jag tog tag i det efter några år. Jag vet att jag läste det för länge, länge sedan på Twitch. Och så kommer jag ihåg det för ett tag sedan. How did you discover the secret passage? Well, since you're here, I will make sure your water spiders never run out on you. Voila.
Now you have an unlimited supply of water spiders. Okej. Okay. Det var exakt det här vi satt och pratade om att vi ville ha. Oh la la. Men... Nej! Ja, nej, det står... Det står i, vad heter det... Ja, man kan läsa om typ så här Twitch Partner Perks. Att man kunde lägga en lifetime sub på upp till 2 bottar. Det blir en lång dag, jag heter Arget, det blir det. Men vi ses då. Tjena, Jonken. Okej. Okay. Så den där frågetecknet vi använde. Vi gick dock aldrig norr här, det minns jag. Det borde finnas någon sketchist där. Okej, det verkar inte finnas så mycket. Och de där hjärtan förstår inte vad de gör. För det har vi ingen... Kan det vara våran... Armor? Det kan det vara. Nej. Nej, skitsamma. Spelar ingen roll. Ser vi sånt hjärta? För den här hjärtan i rutan är ju... Vad heter det? Hjärtan i rutan är ju max HP. Nej, men slusk. Tack så jättemycket. Fan, snart 100 giftsouts från slusk. Close and counting. Vem blir lucky 100, ja? Tack så jättemycket, Slusk. Och tack till Jonken som är här och snackar och har det gött. Slusk, han tycker om att giftsubba. Icke-subbers idag. Gubben lille. Klart grabben ska ha en sub. Ser så mycket tjusigare ut med Link där bredvid ditt namn och allting. Det måste ju finnas en boss i den här grottan. Det är jättekonstigt om det inte finns det. Ja, jag efterhörde det. Kåtrasten. Ja, det låter som Yoshi. På Gameboy. Alltså, gud vad skönt att ha evigt med spiders. Slusk bara kör idag, ja. Här kan vi gå. Nej, det kan vi inte se. Skoteragga. Lucky number 100. Det här var det avklarat. GG Slusk. Quest complete. Tack så jättemycket, Slusk. Tack så jättemycket. 100 gift subs. Tack till skoteraggen. Så kika in här ikväll också, såklart. Achievement unlocked. Okej. Okay. Och vi har ju inget... Nej. Vad ska vi göra då? Tror vi. Nej! De här svärden, livsfarliga. Här uppe är ju vägen till bakdörren till mästaren. 7 timmar senare.
Ja, det ska bli jävligt spännande att få hem den här lådan. Det är så typiskt att ditt och mitt börjar skickat samtidigt. Och så har ett inte kommit fram än. Men samtidigt är det väldigt bra att ditt har kommit fram. Eftersom att det typ blev så mycket enklare för dig. Och att du får få hem det idag och inte imorgon. Ja, det är precis det 17 levlar på svärdet. Jaha, jag har lagt. Då måste det finnas evigt med stegar och sådär också, kan jag tycka. Shapeshifter är ett nyproducerat Gameboy-spel. Shapeshifter 2 av Greenboy Games. Det första Gameboy-spelet som spelas på två kassetter. Så nej, Ocarina of Time, nej vad heter de? Oracle of Ages och Oracle of Seasons spelas ju faktiskt inte på två kassetter samtidigt. Det är två separata äventyr som är på två kassetter och Pokémon-spelen är också separata. Så Shapeshifter 2 funkar som så att spelet är för stort för en kassett. Så därför ligger hela spelet på två kassetter. Så tänk som en sån här äventyrsbok, Helicopedro, som man kanske läste när man var liten. Typ så här, bla bla bla. Du kommer till en korsning. Väljer du att klättra upp för stegen eller gå ner i brunnen? Gå ner i brunnen. Bläddra till sida 45. Och då blir det typ så här, jag går ner i brunnen. Ja, då får jag sätta i Game Boy Kassett 2, för där ligger den delen av spelet. Och så får man knappa in den koden som man får. Och så får man fortsätta och så finns det en massa slut och grejer och sådär. Vi får jämföra våra kollin och se vart det blir separerade. Hur det kommer funka med två kassetter? Ja, det förklarar jag. Det förklarar jag när du skrev frågan. Så det ska bli spännande att se. Så ja, spelet är för stort helt enkelt. Men vad innebär det här? Varför? Jag fattar inte. Eller ska vi berätta om det där för någon? Det låter skittråkigt om de förväntar sig att vi ska gå tillbaka och typ bara, det fanns en vägg jag inte kunde interagera med. Ja, men då behöver du scrollsen. Kan det vara så att vi ska... Nej. Jag tänker om man ska kolla på de här väggarna i rätt ordning. Ja, dubbelkartongen. Och dubbelkartongen hade ju en skyddsbox också. Så jag är väldigt intresserad av att se skyddsboxen. Kan vara så att vi ska kolla på de här i rätt ordning. Så nu går vi till den undre. Och där hände ingenting. Så om vi nu leker med tanken att den har resettats för vi gick till fel. Så går vi till den. Och vi gick till den övre sist gång. Så om vi nu går till den alldeles ovanför den här utan att pilla på den andra vägen. Och sen ska vi gå till rummet där genvägen till mästaren var. Annars tror jag att vi har utforskat hela den här grottan. Så jag vill jättegärna ha en prompt nu. Nej, jag har slut på idéer. Jag vet inte vad de förväntar sig att vi ska göra här. Om det inte var så att den där öppnade vägen i norr som vi gick. Så vi kan ju fortfarande utforska den och se vad som händer där. Mm-hmm.
Uppenbarligen har vi tagit den där skattkistan. Va? Jaha, okej. Okay. Man skulle gå igenom de taggarna. Den där har ju kött på sin lortlista. Det har varit fint fått. Mlap. Va? Hur kunde den inte dö? Ja, nej. Och här kommer vi till mästaren. Nej, men... Då känns det som vi har allting här. Så vi deathwarpar tillbaka till... Men varför skulle vi vilja ha... Va? Det kan ju inte vara enda grejen som vi får här. Unlimited supply. Oh, yeah, all right. Something terrible has occurred. Ja, men då sticker vi och snackar med dottern igen då. Det är enda idén jag har. Ah, Lord Nobu, den prompten har vi fått för länge sedan. Så det var innan vi fick scrollsen och allting. Så det är som en gammal quest som ligger. Den senaste questen var att dottern sa till oss att det finns en cavern i en brunn i Goku Castle. Och nu har vi varit där och vi kom till en vägg som vi inte kan komma förbi. Så jag hoppas att dottern kommer säga någonting i stil med ja, men vet du vad? Jag har fixat den här magin till dig nu, så nu kan du komma igenom den. För vi vet att det ska finnas en genväg förbi den där ogern. Som vi inte kan besegra. Och det där skulle ju kunna vara genvägen. Att vi måste säga hokus pokus när vi vill öppna den dörren. Kom igen. Earth Scroll says, check the east wall. Please check the east wall at the... when you enter from the well. Men det är det vi har gjort. Ja, men då går vi väl in. Då går vi väl in igen. Det kan ju också varit så, Jonken, att... Alltså, det var ju lite flax att vi hittade den där väggen. Så det kan ju varit så att de förväntade sig att vi skulle utforska grottan, inte hitta någonting, gå tillbaka till henne. Och nu vet vi. Så att förmodligen så gick vi ett steg framåt i flowcharten. Och därför så... Ja, därför så kan inte... Ja, men jag tycker det låter logiskt. Så... Spelet ville nog att vi skulle hitta oändligt med Water Spiders. Det var nog det som spelet förväntade sig. Man använder dem ju otroligt mycket mer än stegarna, så... Det måste nästan ha varit... Ah, healing. Healing skulle kunna ha varit väldigt bra att ha också. Är det så som jag säger, eller gåtrasten? Att flowcharten var... Gå ner i grottan, gå upp i grottan. Snacka med dottern, gå ner i grottan igen. Ta den högra väggen. Nej, kom inte hit. De här droppar ju healing.
Så man skulle peta på... Okej, ja, nu har vi gjort det, så det... Men det är jättekonstigt. It makes no sense att man bara... Här finns en vägg jag inte kan integrera med. Jag går tillbaka till henne. Ja, du ska integrera med den väggen. Okej. Skitsamma. Ja, det är ju exakt det jag har gjort. Men återigen, vi är ju en ninja-student. Förmodligen så har vi väl ett intelligens eller någonting här. Yama Province! Okej. Ja, detta lärde sig ut i ninjaförskolan. Ja, men exakt. Med största sannolikhet. Åh nej. Dör vi här nu? Vi har inte savat i Yama-provinsen. Okej, du har healing på din lootlista. Vi går plus minus noll på healingen då. På alla de här healing. Det är nog bättre att farma dem när man kommer in i en skärm i så fall. Nej, ingen stormus än alltså. Jag har inte sett, men hör. Nu hänger jag med. Jag trodde du menade i spelet, men du stötte på en, eller du hörde en IRL alltså. Nice. Ja, coolt. Ja, just det. Då käkar de upp insekter. Kan vi inte gå ut. Så det stör mig att vi inte kan interagera med dem där. Okej. Tyckte vi kollade alla runt om här. Säg inte att vi skulle haft med oss offerings. Hmm.
Vi har inte fått sett en enda offering i hela spelet. Det ska se ut så. Ah, det är de man ger till de här stenstatyerna som står överallt. Offering ser ut som en paj typ. Och vi har en NPC i spelet som säger typ ja, men precis som stegen. Fast det här, ja, jag gick nog inte här förut. Ja, men precis som stegen typ du får inte, du är inte trusted med offerings. Så i manualen har jag fått den infon. Men det känns som flödet i spelet. Vi kommer nog få möjligheten att få offerings här nu. Och jag tänker mig att offerings kommer funka som, alltså att vi kommer få skattkister eller någonting. Och de här stengubbarna. Nej, det stod typ i manualen, står det någonting i stil med att typ så här, good things will happen. Så jag vet inte om de kommer typ bli skattkister eller om de kommer typ öppna vägar åt oss eller någonting. Ja, precis. Det känns som den snubben där står i vägen så att vi inte kommer åt den här skattkistan. Då tänker jag att vi ger han en offering, han försvinner och vi kan gå förbi den där och så kommer vi runt. Igår skrev jag upp statyer jag hade sett, men nu har jag inte orkat gjort det. Mest för man kan typ bara gå tillbaka hela världen så kommer man typ se alla statyer ändå. Okej. Okej, så där har vi en by. Det är lika bra vi går in i den. Och jag skulle påstå att det är lika bra att vi savear i den här byn. Ja, verkligen. Vi savear under file 2. Kommer du hila oss? Nej. Vad säger de här då? Yama province used to be ruled by Lord Shin, but now... we are under the control of ogres. Så dör vi nu så är det inte lika crucial. Welcome to Yama. Please destroy the ogre governor. And I will glad you make an offering with my heart in it. I now reign the Yama province. Yama province. Yama province used to be ruled by Lord Shin, but now we're under control of the ogres. Ja, han borde ju tekniskt sett sitta här. Vi har ju fått sett en cutscene med de här. Ja, precis. Så vi kan nog vara på väg att slåss mot någon ogre-boss här då, tänker jag. Och då kommer vi låsa upp offerings. Och när vi har låst upp offerings kan vi backtracka. För att få massa power-ups. Och besegrar vi Ogre King kanske vi kan lära oss att besegra ogren som står i vägen också. Okej, här kan vi gå upp och ner. Vi går ner först. Har ni någon loot eller? Det tar vi. Kanske vi sparar en healing på det. Vi såg en skattkista här. Den kan vi ta. Kassasvärdet power up. Den är ju mycket sämre än... Det är, alltså jag fattar inte varför vi får... Det är inte så att man kan missa Muramasen heller. Den är obligatorisk. Oj,
Ska försöka hålla lite i healingen. Jag ska byta här till, ja men vi kör shurikens. Så vi kan gå norr och vi kan gå öst. Stort ställe so far. Okej. Okay. Ja, vi går öst där. Helt menlöst. Water spiders. Gött. Main svärd. Attack power up. Man vill ju inte rusha genom grottorna, för det kan ju göra en boss senare i spelet nästan omöjlig. För de flesta bossar tvåshottar oss. Vilket innebär att det är ganska viktigt att besegra, eller ja, ta dem med minimalt med slag. Det var största grottan hittills. Eller så går vi bara... Så lyckas vi bara gå main path så att vi... Så det bara känns som att den är stor, jag vet inte. Nej! Oh fuck, nu... Nej, jag ångrar mig, jag vet inte hur. Ja, så det här ni är! Där, vet du, Guelmin. Vi tänkte att du kommer in imorgon och berättar om pannkakslunchen. Men det vart en dag för tidigt. Tack så jättemycket för prenumerationen. Guelmin. Okej, den där skattkistan kan vi ju inte ta. Om det inte finns typ en hemlig väg. Alltså att den stege vi inte ser. Typ. Nej! Fan! Åh, jag är så mycket skada. Sluta skada mig! Försöka äta nyttigt. Ja, men vi får lära göra nyttiga pannkakor. Nej, sluta. Vi fick en herb, jag använder den. Pumpapannkakor? Ja, men det tycker jag. Var det gott då? Hur gör man pumpapannkakor? Det är nog aldrig käkat. Dålig loot på de där. Smarrigt värre. Nej, det var inget här heller. Vanlig pannkakssmet man även i pumpapuré, kanelinge, det lät som en typ så här pumpkin spice pannkaka, helt enkelt. Kaststjärna upp. Inget vi egentligen behövde, känns det som. Men vet. Någon sorts boss kanske vi måste hålla distansen på. Det blir typ som det är.
Vad händer annars då, Guelmin? Spelar du något sköj? Hittar du på något sköj? Som sagt, det var trevligt att träffas på RG. Märktes att det var länge sedan. Okej. Det låter ju hiskeligt, ja. Vad gör man det på? Ska det vara pannkakor för att vara riktiga? Ja, ah, det kör fortfarande remastern. Den skulle komma till typ PlayStation och sådär nu också, tyckte jag mig höra. Att den bara inte längre är Switch-exclusive. Ja, men det var väldigt trevligt på RG. Ja, du tänker på Retrospelsfestivalen till och med, va? Nu till helgen. Och Retromania hade gått ut med datum, snackade vi om igår ju. Vad var det? 29 april? Nu ska vi se, nu har vi 8. 10. Fan. Jag har inte fattat vad de här hjärtan är. Nu ska vi se här. GB Manuals. Är det så mycket som vi spånar med kanske? När vi dör. Ninja Taro manual. Det runda hjärtat. Get this item and gain 2 hit på. Precis. Okej. Kommer inte gå med. Nej, skiter i det nu. Okej, så för varje runt hjärta vi har så får vi 2 HP tillbaka när vi spånar igen. Makes sense, I guess. Känns ju högst otroligt att vi är på väg. Att det här ska vara grottan. Den är ju jättestor. Oh you. Nej, så tog vi en träff. Whatever. Kött hela vägen från Slovenien. Hur kommer det sig? Den där skattkistan tog vi förut. Fan, har vi gått runt här nu då? Ja, det här. Jag antar att det här är början. Nej, vi kan lika gärna gå ut. Det påverkar ingenting i grottan. Ja, precis. Okej, så vi lyckades missa bossen då, antar jag. Destroy the Ogre Government. Ja, det låter ju smått befängt att det är billigast att beställa det därifrån, men... Jag ifrågasätter det inte, jag bara reflekterar över informationen. Save, ja, det spelar ingen roll om vi savear, för vi har fått... Det har blivit strömavbrott. Men dör vi så behåller vi allting vi har tagit, så det... Men vi satt ju och väntade på pannkaksguelmin. Och så kom du in och så hade du käkat pumpa pannkaka och så fortsatte det bara. Ja, just det. Du äter ju fake kött, ja, precis.
Okej, okay. Så ja, precis där nu lyckades vi gå runt hela stället. Tjena, Ragory. Ja, just det, men den skärskistan där har vi tagit. Och när jag var typ här så trodde jag att vi hade kommit jättelångt i grottan. Nej, fel skärm. Jag gillar att den där fina ger oss blommor. Den är trevlig. När vi var här trodde jag att vi typ hade gått hela grottan. Men här har vi inte gått. Kanske därför grottan var, kändes så lång. Nu ska vi se. Dagger up, nice. Förmodligen så är den närmare till bossen än vad jag trodde det var. Ja, där vet du. Lite inspiration, Jonke. Det är aldrig dumt att få. Okej, nu kommer vi någon bra ställe här. Men då måste jag kolla också. Det är många som gillar den här koppen nu. Juicy Marbles. Ja, vad sjukt. Är det där? Det är inte kött, nej. Utan det är Juicy Marbles. It's by far the most tender piece of plant meat you can get. Huh. Spännande. With the power of thunder, we forge a mass machine. Luka Doncic. En basketspelare. Köbekake. Ja, det där var fan köbekake. Okej, där har vi en trappa upp. Jag tror att vi ska till den trappan, typ. Ja, precis. Det är ingenting man äter när som helst. Lite godkött det där. Måste vara en lokal specifik. Ja, man fick ju upp väldigt mycket recept dock. När man googlade. Som ändå känns som att det var någonting som bakas över hela landet. Men jag har aldrig hört talas om det innan jag ens köpte det på Tant Grön. Okej, varför hittar vi ingen gång här? För det är inte där, och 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 det är inte där. Och det är inte där, och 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 inte där. Och hur kom vi in här ens? Där. Då bör det vara här. Thank you.
Thank you. Saffran sira. Ja. Prosit. Nej, hur kunde jag inte få den skattkistan? Men snälla man. Okej, då kommer vi till trappan som vi såg. Det här är ju den största, överdrivet största grottan än så länge. Kommer du droppa blommor? Ja. De vill vi ha. Oj. Tolv blommor har vi. Vi försöker fixa. Han var ju snäll där. Och kolla, man slår till och med i ryggen. Jag står inte. Ja, okej. Den träffar. Det där är en bra, bra swing i svärdet. Ja, det känns som om som att man fick den där. Ja, så hade de en. Kaststjärna upp. All right. Därifrån kommer jag. Aha, avslöjade han precis vart vi skulle gå. Vilken jävla skön kille. Undrar om han var... De där flyger genom väggar, men han avslöjade ju verkligen. Alltså det är så stort det här stället. Och där har vi bossen. Så det kommer vara en hemlig väg in till bossen. Förmodligen. Nej, jag är inte säker på den sidan. Om man har plantorna till. Har du spelat Resident Evil så vet du exakt vad en herb gör för någonting. Eller hur, koltrasten? Okej. Okay. Så nu kommer vi dö på den här bossen. Jajamensan. Jajamensan, Isaksson. Rude lad. Don't you know who I am? Nej, vi healar. Jag orkar inte. Han rör sig inte snabbt, nej. Oj, bla bla bla, defeat. Ja, bossarna i det här spelet är förvånansvärt otåliga. Ja, och det är ju skitlångt tillbaka. Så vi Death Warpar. Ja, det var en otippad. Det såg inte ut som en ogre. Det såg ju mer ut som någon Skeleton Lord eller någonting. Jaha. Vi har en skattkista vi aldrig fick tag i. Alla fiender har disponat här nu.
Så det innebär att vi inte kan. Vad såg det ut som? Jag är Chibi Papyrus. Ja, han påminner om Papyrus. Gameboy Rattlegore. Men varför? Varför har de tagit beslutet att despåna alla fiender? För att vi inte ska få Death Warpa. Fan elakt. Nej, precis. Det hade varit lätt om vi fick lov Death Warpa. För då hade vi redan... Oh, kolla, vi måste gå in. De står med offerings här. Och man kommer aldrig orka. Så. Det stod alla fiender i hela världen och väntade på oss. More playtime. Are you alright? Det säger man inte än. Pelsmodden, ja. Han har man fått sett bilder på. Om någon blir bannad nu så är det hans ord och sånt. Som har bestämt det. You really destroyed the ogre governor? Wait here. Please take this offering I made. Thank you again. En offering har vi där nu. I thank you. Har man inte hittat den än? Jösses. Hurray! Det är någon som har den hemma i sitt terrarium. Yama belongs to our Lord Shin. Yes, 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 yes. Men hur var det? Det stod ju en staty här nu va? Och block... Nej, just det. Vi såg det där stället direkt. Men då har vi alltså friat Shin Government. Eller, vad fan heter det? Ja. Det här stället är inte under Ogre-kontroll längre. Så vad vill de vi ska göra nu? Vart kom vi ifrån? Vi kom från väst, va? Antar jag. Så de förväntar sig att vi ska gå här. Vi kan ha kommit härifrån också, jag kommer inte ihåg. Du bara ryser om det. Ja, det förstår jag. Jag kommer inte ihåg om vi kom härifrån eller om vi kom från... Jo, nu kommer jag ihåg. Vi gick förbi de här två statyerna. Ja, vi testar. Vi savear nyss. Vi testar att använda en offering. Okej. Okay. Men varför? Åh, nej. Dit vill jag inte teleportera mig. Kommer vi få en ny offering av henne? Jag trodde inte vi skulle teleporteras när vi använde en offering. Ja, ah, du tänker att man kanske låser upp dem. Wait here. Ja, ah, precis. Hon kommer alltid ge oss en offering. Om det går med... temat på spelet så borde... Oh, jävlar. Ah, skitsamma. Jag säger att ni ska behöva inte använda healing. Failed pun. Va? Oj, det har jag ingen aning om.
saknaden är en orm, en orm. I see. Nej! Nej, det är Hugo Elmin. Vi fattar, vi bara ignorerar. Vi säger det. Manualen ljuger. Manualen säger, för varje runt hjärta vi har, 10, så får vi 2 HP när vi respawnar efter en death. Men vi får 1 HP, för vi har 10 HP. Jävla ljug. Ljugmanual. Kolla, så kan vi lika mycket. Nej, gör så slut. Det var 9 av 10. Vad var det som inte gav det 10 av 10 koltrasten? Vad failade han på? Det var nästan perfekt. Ja, men för fan. Jag hatar de jävla sablarna. Ja, just det, ja. Ja, det har någon vagt minne av. Vi kan ju använda kastknivar också för att döda den där sabern. Eller så gör vi så här. Och så kommer den respawna, och så kommer den respawna. Za ba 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 ba. Run you fool. Här dog jag, men... Får man använda steget där? Ja. Nej, men sluta döda mig så fort ni ser mig. Tio högsta betyg jag kan utföra för beslutet genom en bedömningsprocess. It's all very corporate and serious. Ja, men det låter ju ändå. Jag ska gå till höger den här gången. Eftersom att sabern åker rakt ner där, så borde jag tekniskt sett kunna undvika den. Ja, jag dör hela tiden. Så det känns ju som att vi kommer komma tillbaka till slottet. Ja, jag har Gazis bok. Tänkte komma ihåg att ta med den ner till RSF så man kan få den signerad. Det är alltid kul. Nej, jag har bara bläddrat snabbt i den. Jag har inte haft
tiden att sätta mig ner med den. Men jag gillar formatet på den. Den kändes väldigt lagom. Okej, där har vi en bossstaty. Varför får inte gå ner? Så, ja, precis. Till dig, Goelmin. Nej, men sluta. Okej. Vi healar oss. Varför är det en boss här? I'll take it. Oh, eller va? I full attack kan jag ta mig. Det är ju bossen där som vi inte får lov att röra. Jaha. Okej. Okay. Så nu har vi nu, ja, då kan nu ja, han står ju i vägen för oss. Vad är det som låter, tänker jag, men det är Error FFS som kommer in med ett välkommen. Tack för att du följde streamen. Men det var ju stund. I'll take it, ja. Okej. Okay. Och han kan vi inte besegra. Så då måste vi gå tillbaka hela vägen. Det är ganska långt att gå, va? Eller? Ja, fan, det är genom brunnen och allting. Det är om någon av de här statyerna. Vi kom ju... Nej, det var därifrån. Just. Alltså, jag vågar inte använda den här offering. Det kommer ju ta för alltid och gå tillbaka. Varför blev det så här i spelet för? I'll take it, ja. Yeah. Sunk. För om vi tar våran offering nu och använder på hand. Okej. Okay. Så då fick vi fullt liv. Okej. Okay. Så alla statyer har sina egna regler. Vad de gör när de får en offering. Mm. Ja, nej. Det enda jag kan tänka att vi ska tillbaka återigen. Det är en lång väg att gå, men... Det är bara att bita i det sura äpplet. Det var långt till närmsta tall. Du, Goelmin, har du lyssnat på Rollspelsklubben eller? Podden. Jag blev introducerad till den idag. Den hade funnits sen... Ja, den hade fan funnits sen 2017. Vi
avsnitten och så där. Ja, för de, det äventyret jag lyssnade på idag, det började väldigt bra. Men sen så... Sen märkte man att det liksom dalade efter typ halva äventyret. Det är en jättekonstig felhörning. Från början heter det att lägga embargo på något. Embargot kommer från spanskan och vi tar beslag. Nu för tiden använder man mest begreppet när man pratar om handel med olika länder, säger Lena. När man hör ett begrepp man inte förstår eller inte känner, så brukar man ett ord som man känner igen och förstår. Så i detta fall blev embargo rabarber. Ett ord som man kan. Va? Så länge du är okej med att du lägger rabarber. Det är ju inte ens nära. Rabarber, embargo, it's all the same. That was random. Låter som var och varannan uppsats. Men det här har vi säkert snackat om förr här. Men vad blir det? Min farbrors fru sa när vi var små ett ord som jag aldrig förr hade hört. Hon sa att hon blev paff. Och det enda jag hörde, eftersom att jag aldrig hade hört ordet paff förr, var att jag hörde att hon sa att hon blev pannbiff. För det var det enda jag kunde relatera till. Paff och pannbiff måste vara samma. Och det där är samma person som heter Görel. Och jag visste inte vad en Görel var heller. Så därför trodde jag att hon hette Äggröra. För det lät typ samma. Äggröran sa att hon blev pannbiff. Visst är det logiskt, Emily? Hi there, Mule. Yeah, it's Ninja. Ninja Hero Time. We're making progress all the time. Whenever you're stuck, Just take a loop and talk with all the NPCs. One NPC will have the next trigger for you. Solveig. Ja, nej men precis. Det. När man är liten så blir man ju så här. Vad är det här för någonting? Det bästa jag hört på länge, säger Simon Erik. Äggröran lara varme på ordspråken och så blir pannbyften ingen fatta. Ja, jävlar. Men vad fanns? Är det ingen som har gjort denna än? Vad säger du, Godwin? Nu är Emelie dör i soffan. Det var en väldigt bra äggröran. Ah, jag tänkte, det var säkert Gameboy-hyllan det var att pilla på. Den var lite buggig här om dagen. Mycket i ditt huvud handlar om mat. Han är var liten uppenbarligen. Ska jag hälsa på äggröra idag? Ja visst. Hon pratar bara. Hon säger bara att hon blir pannbiff hela tiden. Jag fattar ingenting. Hey Mo, I listen to the Castlevania Adventure pod, by the way. Solid pod as always. Always enjoy this is Game Boy episodes. Perfect company. Is this the right way? Should be... No, it's... What? How can this not be the right way? Eh? I'm not supposed to get lost here. Even I listened to it. Was it a good pod? Did you say anything nice? 'Cause I was bored at work. Was it today when you had that meeting that didn't happen? So you had like 2 hours to do nothing. What's this? There should be an exit here.
are we supposed to go to the master? I'm 100% sure there were an exit there. Yeah. Yeah, there's supposed to be an exit there. Then I guess something has happened to our master. Cause that's like the only other way we can go right now. And we can't defeat the ogre, so we can't really go that way anyways. Oh, it's the first time we kill one of these guys. If we can't get out from here, then we're stuck again. Dåligt skämt jag hör idag, säger Kotlas. Jag vet inte vad moderna gamers har gemensamt med seriemördarna. Nej, jag vet inte. Do tell. Båda samma. Hej, kolla, han är borta. Yay! Nej, Emily dör. Nej! Ah, hudkostym. Ett av de vidrigaste orden. Okej, så våran mästare är borta. Vilket gör att det blev en logisk väg därifrån. Nej. Oh. Så vi hade mått bra av att farma de här finerna för healing. Inte den typen av healing. En gav oss en pott här förut. Gudskelov i sista säsongen. Han började Walking Dead. Det känns som den har ju varit igång för alltid. Det känns ju rent spontant som att den har hållit på längre än 11 år om man ser det till 11 säsonger. Det måste ha varit några uppehåll och grejer. Jag förstår inte vad hudkostym är och då har jag lärt mig att jag ska byta ord om något jag kan. Kastanj. Ja. Gamers och seriemördare samlar på kastanjer. 2010. Ja, men jag sa ju det. Det måste varit mer än 11 år. Eller 12 år. Så här har vi en offering statue. Men jag vågar ju inte använda den så vi inte softlåser oss. Thank you very much. Jag samlar på kastanjer. Good luck. Våga lite. Ja, vi ska snacka med Shin här först. Alternativt om vi... Alltså det står ju en NPC i nästa slott, eller i slottet, och säger typ så här: ja, men du är inte en trusted med offerings, men nu när vi har en offering kommer vi förmodligen kunna göra det. Men skitsamma.
Detta var ett bra spel, men uppenbarligen en omkastanjad olifanten. Då åker vi att börja 20. Ja, precis, precis. Guelmin säger gudskelov det sista säsongen. Wow, wow, wow. Aj. Och men tänk så här, Guelmin. Imorgon när du vaknar, slår upp ögonen på torsdag morgon, och då tänker du så här, fan vad gett, imorgon är det fredag. Så tekniskt sett är det ju fredag redan nu. Köper. Nej, den är gratis. Du behöver inte köpa. Undrar när hem till gården på sista säsongen sitter Mingert och funderar på. Och jävlar, nu är vi här, vet du. Nu... Enemies care, jajamensan, det vet vi. Evil, jajamensan, det vet vi. This is Geku Castle, det vet vi också. Och nej, vi ska säkert prata med dottern. Fast vart har mästaren tagit vägen? Tror du han kommer vara här? Eller kommer han vara slutbossen? Tänk om han är slutbossen. Varför skulle han vara det för? Oh, well done! Ja, vi var ju i brunnen. Oh, well done. We are proud of you. Ja, tack. You defeated Ogre Castle. I give you herbs as a prize. I expect your victory. Okej. Okay. Fick vi... Hey, vi fick... vi fick full healing items av han. Undrar om vi kan gå dit och fylla på våra healing items nu. Tjena belysning. Hur går det i den spatserande ninjans värld? Det är exakt vad han är. Nej, men det går bra. Fan, vi har besegrat någon jävla ogre herre och Baxter Stockman och allt möjligt. Vet du. Så det går bra. Det går bra, tack. Don't be greedy. I cannot entrust. Nej, han vill inte ge offering. Something terrible. Okej. Okay. Ja, det enda vi kan göra nu är att gå till henne och berätta vad vi har gjort. Oj, vi måste säga vad. Hur går det själv då? Belysning. Allt fint, allt fint. Yeah, we made that a reference earlier, Mule. Someone asked what the herbs were good for. And both me and Cole Trusten said, have you played Resident Evil? Then you know what they do. Sa inte du, Emily, någonting om hans walk cycle igår? Apropå att belysningen skrev spatserande ninjan. Det ser ut som att han bara går med en fot eller någonting. Det look like red herbs. Han går med armarna i kors, ja. Ja, det ser ut som en tvångströja nästan. Sitter på kurs hela dagen och rastlös och överkaffinerad. Nu är du tillbaka till det vanliga arbetet. Ja, men det där är lite så här borta bra men hemma bäst grejen också. Det är nice när det händer något annorlunda på jobbet. Men det är precis lika nice när man bara gör sitt vanliga.
Ja, men det är lite Rugrats över han. Det där är inte Kendos dotter, det där är Guru, eller vad heter han? Cartman-vibbar. Kondo, inte Kendo, Kondo. Kondos daughter has been kidnapped by ogres. As I got here, an ogre appeared from nowhere. And poof! They were gone. She cried out, use the offering in the middle of the three graves at the east end of Yama. Okej. Snälla, säg det där någonting till. East end of Yama. Offering. East end of Yama. Here, take this offering I made. Use the offering in the middle of the three graves. Use the offering in the middle of three graves in east end of Yama. Nu blir det te och ägg. Good luck, sir. Tack så mycket. Goelmin, ha det fint. Är hon i? Ja, fan. Vi besegrar ogre, så vet du. Nu ska vi till east end of Yama. Jag kommer inte ihåg vart Yama ligger. Vi får läsa lite vägskyltar här nu. Och tjena. Svante, välkommen. Har vi två offerings här nu? Nej. Jo, kolla. Nej, kolla vad roligt. Vilken jävla detalj. Den fina offering, ni ser den här rutan, så längst ner till vänster så ser ni till exempel en stege. Och till vänster om den, där ligger offering som hon i byn gjorde till oss. Men Goro här, eller vad han heter, han är ju någon klantig jävla bad guy. Och hans offering, typ den här rispuddingen, ligger nere bredvid nyckeln. Och alldeles tillknöcklad och stinker. Och det passar ju hans karaktär rätt så bra. Ja, rätt kul. Vart ligger Yama nu då? Jag kommer inte ihåg. Vänta, Yama. En fin bulle och en mindre fin bulle. Men Yama betyder berg. Här har vi en vägskylt. Nej, jag tror ju Yama. Vänta nu. Vad fan är Yama? Ja, eller hur, jag satte mig på den. Ja. Alltså, Yama kan ha varit där vi precis kom ifrån. Verkar inte vara smeknamn för Gourmet. Det är jättelångt till Yama. Vi har en vägskylt här nere, vet jag. Jag kommer inte ihåg vad de... här ska vi se. Men Yama var väl där som... vi nyss var med Ogre Castle. Nej. Ja, i och för sig, det blir ju en liten genväg att gå via mästaren. Harjan. För mig att det finns två vägskyltar här. Här står det väl Welcome to Castle. Och så för mig att någon här snackar om att det är Yama. If you go straight east you will go through Yama and reach Kai province. A creature able to...
Ja, men då ska Yama vara här. Man lär sig något varje dag. Jo, men det gör man. Är det någon som vet vad sockervadd heter på franska? Nej, det kan jag inte svara på. Läggle klåse fluffiga. Garanterat. Han sa använd offering på gravar. Barbe a pappa. Barba pappa. Nej. Ja, där lärde vi oss två grejer. Sockervadd, vet du. Siberi kunde det. Men de påstår ju att det här är Yama. Va? Vad sa hon till oss? Middle of the three graves offering east end of Yama. Alltså. Nej, det kan inte vara den här. Ja, nu måste vi dö på Ogen här, så det spelar ingen roll. Ja, nej, vi ska nog gå. Ja, jag bara snällt dö. Nej, jag antar att vi kommer se tre gravar där borta då. Hon kommer hila oss. Vi hinner gå dit innan vi stänger av streamen, så vi inte glömmer bort det här. Glickos fluff på en strut. Du beställer hellre glickos fluff i en strut på Tivoli innan vi beställer. En strut barba pappa, tack. Ja, just det. Jag kom inte på themesången förrän du skrev. Fanns en riktigt fin barba. Ja, men vi kommer barba pappa från Frankrike då, eller? När man liksom kollar mycket på en sån serie när man var liten, eller... Man har ju bra minnen om det, förmodligen för det var massa böcker och grejer sådär. Så skapar man ju illusionen av att det liksom är en svensk serie, men det förstår jag att det inte är, såklart. Franska, ja. Ja, men det var ju logiskt då när... Så är man uppväxt som ett barn i Frankrike och kollar på Barba pappa, då förstår man att det är en pund på en... på sockervadd, liksom. Barba Frans, men jag tror bara på. Ja, men det känns som att den var så populär här, så att det hade inte förvånat mig att den var.
att den var skandinavisk. Ordagrant. Ah, pappas skägg. Okej. Då går vi hit. Fram med vattenspillarna. Det vi gör nu är helt... Alltså det här är dåligt gameplay. Hur de tvingar oss att gå till ena hörnet av världen för att hämta en grej för att sen gå till andra hörnet, eller gå tillbaka till den hörnet av världen. Det är liksom bara... Hur ska vi göra det här spelet 20 minuter längre? Ja, men skicka spelaren fram och tillbaka mellan punkt A och punkt B. Så har vi ett längre spel. Tjena Rimfrosten. Har du redan besegrat Mr. John ikväll? Nu ska vi se. Hur skulle vi gå här? Vi ska hitta typ 3 gravar här. Ja, jag ska stänga av. Oj, vi ska ha druckit den här. Jag ska stänga av när som helst. Koltrasten. Tack för idag. Därav sen ankomst. Ja, men det är okej. Tänkte bara att vi skulle se de här gravarna så att vi vet att vi ska fortsätta. Använder vi den där offringen? Ja, nu är vi i området där vi får nya offerings. Jag ska testa att använda den här. Blup! Ja, precis. Så då fick vi en skattkista och power up. Inga fel. Ja, men precis. Här är en massa gravar. Ja, okej, det är hur mycket gravar som helst. Middle of the three graves. Då kommer en save här till höger. Den kan vara vettig att ta också. Ja, men tack för kväll, skoteragga. Som sagt, vi klarar när som helst. Så vi ska savea där. Yes, yes, yes. Don't give up. Vi ska hämta en ny offering hos henne. Wait here. Det är så skönt att det tar några sekunder för henne att göra den där offeringen. Hon har dem inte färdigt. Skitsamma. Det spelar ingen roll om vi dör. Det var tur att vi savea. För det där svärdet har dödat oss 20 gånger ungefär. Nej, men kolla. Och så kommer den hinna där. Nej. Men den offering vi ska använda är ju key item, så den borde användas av sig själv. Så de vill att vi ska hitta... Ah, skitsamma, vi har. Vi gör så här för smidigt. Vi fick ju alla de där potions, kommer på. Just det. Det blev väl ändå en ganska bra genväg eftersom att vår mästare har bara dragit. Middle of the three graves. Okej. Det var mycket gravar här. Jag trodde du skulle... Nej.
skitsamma. Jag trodde att vi faktiskt skulle hitta den här graven. Ja, nej, men jag säger samma sak. Slusk, det är läggdags. Vi fortsätter harva i det här imorgon. Vi har ledtråden nedskriven. Vi har fått key item som vi ska använda på någon sorts grav i East Yama. Jag tror att vi är i Yama. Ja, i och för sig. Belysning sa att det betyder berg. Ja, men det stämmer nog. Vi kom till bergen där. Så det kan vara nästa område där. Men det blir bra där. Det blir bra där. Tre stabila timmar till, va? 5 timmar, 36 minuter, 15 sekunder. Men, alltså för att vara typ ett helt okänt spel till konsolen så tycker jag ändå att det levererar. Det är ju långt ifrån perfekt, men... jag har ju liksom aldrig hört någon nämna det här spelet i stort sett. Utan jag har ju bara min typ tradera relation till det. Men yes, det var dagens stream. Tack och hej, säger Rimfrosten. Det var en ära att stämpla ut. Ja, precis. Du kom in lite sent där. Tjena, min skull. Hoppas allt är fint. Vi ska runda av här precis. Vi brukar stänga av i 9. Och det gör vi idag också. Hörs imorgon. Empress, har det gått sluska fan. Helicopedro, tack för idag. Siba Erik, tack för Pambiff-anekdoten. Och den får du berätta för vem som helst, när som helst. Kassettman, tack för ikväll. Tack för ikväll. Techbox North. Ja, klockan är fort, men du stämplar in lite senare idag, va? Men GG på Elden Ring och allt sånt där. Snyggt jobbat. Det kommer fler streams, det gör det. Rimfrosten, det kan du räkna med. Har det gått Weird Wolf? Ninja spatserandet är klart för idag. Belysning. Danke Rospigen, hoppas det går bra med fortsättningen på Picross nästa gång du kopplar på det. Trevlig kväll. Samma smisskull. Goliath stämplar ut. Då stämplar vi också ut. Syns imorgon. Det känns som vi kan knyta säcken på Ninja Taro imorgon, tror jag. Thanks for hanging out. Mule. Hanging out. Hanging around. Sticking around. Clicking on my stream. Whatever. Catch you in the Discord and in other streams. Ha det gött. Ciao! Tack för att du följde med mig.